Yippee-ki-yay, Mr. Falcon. Jajamensan gott folk, hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Creative Meltdown Podcast. Ni har med mig Kalle, och bredvid mig här sitter vi i cyberspace av Mr. Joakim Avoya. Hur är läget? God dag. Läget är som följer, det är åt helvete. Ja, som vanligt om andra ord. En typisk dag i Norrland. Och Weezing as motherfucker här i bredvid mig i cyberspace också har vi Mr. Kent Wikström. Hur är läget? Ja, det är samma här, det är helt åt helvete. Är det någonting med Norrland eller vad fan är det grejen liksom? Ja, det var deprimerande. Ja, det vill mena vi stors av surlänningar som... Ah, fy fan. Oh, snap. Läget är åt helvete. Okej. För alltså, ja, i och för sig, det är väl typ så länge jag har känt er så har ni varit så depressing as motherfuckers liksom. Så det kan ju vara jag som är den bidragande faktorn liksom. Men du ska se när det bara, när vi är, du, jag, Kent och Granström, utan dig, då är vi så jävla glada och... Jag menar, ni kan inte lura mig, för jag har faktiskt lyssnat på era liksom, avsnitt med fredag den 13 där liksom. Det, ja, vi säger så här. Kalle i poddens Candle in the Wind, så att säga. Humble bragging på hög nivå här nu liksom. Light in the dark, ja, fy fan. Något åt det, jag vet inte. Inte riktigt så kanske, men vi ska försöka i alla fall. Men överlag då, bortsett från att det är tråkigt och jävligt, har ni något kul inplanerat och grabbar eller? Nej, det missar. Men jag tror lyssnarna vill veta, håller du fortfarande prickfri på jobbet här? Är du fortfarande prickfri? Ja, så vitt jag vet. Jag har inte fått, det enda som jag vet är från april. Nej, ja, april. April och maj, jag sa två månader, men jag vet inte, det senaste månaden, jag har inte hundra än hur det har gått. Jag älskar att du fått seriöst svar också. Du har inte fått någon så här mer axelklapp från din chef som du sa senast då, eller? Nej, faktiskt inte. Men jag tror inte jag har det jag tror det är felfritt fortfarande. Det måste ju vara ett dåligt tecken, eller? Nej, men jag är ju... Hade jag fått det varje gång, då hade jag fått det typ flera gånger, tre gånger i rad nu. Men nej, när jag fick det av hand, då hade jag ju två månader i rad. Så nu är jag inne på den tredje, tror jag. Kör du management by fear, eller hur funkar det? Jo, bara. Nej, fy fan. Pratar vi hagelbussa här, eller vad är det vi pratar om liksom? Vad heter det? Waterboarding. Ah, okej, okay. Är det så här, innan ni går hem så måste ni veta vart skåpet står, eller vad då? Ja, typ. Fan nice. Jag tänkte mer person igår, men... Ja, exakt. Fisktortyr där. Ja, det är mycket sånt. Oh, fy fan. Riksost också. Ja, så är det. Yes, då, gott folk. Den här veckan, bortsett från ploj här, så har vi då lite Issa filmen inplanerat. Vi har även en strålande genomgång och sågning av Captain Marvel är inplanerat från Mr. Avoya, har jag hört. Och sen har vi då lite snack om Godzilla och IMAX. Och det blir även en recension på senaste filmen Godzilla King of the Monsters av Kent och mig här också. Nu vill jag ju påpeka att det inte, jag har inte sagt någonting om sågning, så Kalle drar sina egna slutsatser här. Jag har ingen kommentar från min sida än så länge. Okej. Jag ska inte spoila vad du tycker, jag tyckte Kalle här, jag vet inte, jag var lite disträ när han rabblade upp. Jag tyckte han sa Captain Avoya, jag tänkte, vad fan. Så jag, det hade ju i och för sig varit en jävligt bra liksom, supplement till Jockes tidigare superhjälte persona liksom, Pianoman och fan vad han kallade honom liksom. Högerstyrda bilen och hela den här biten. Batmobil. Exakt. Captain Avoya, det är fan ett bra namn. Jag ska börja gå under det. Jag ska döpa om mig till Captain Avoya. Fan nice. Men Jesus. Som sagt, vi gör så här grabbar. Vi tycker vi hoppar in i Gissa filmen. Och för er lyssnare där som inte är medvetna om konceptet kring den här leken, så är det då så att jag har tagit en film och ska du försöka alla
ja, ska man säga då, På spåret, försöka leda mina medpodcastare till rätt film här då i så fall, så de får lite context clues i meningar som jag beskriver den här filmen med också. Så vi kör igång här med poäng nummer 10. Sekreterare stjäl pengar från en klient, går ett obalanserat öde till mötes. Sekreterare. Fan, jag börjar tänka på fan, jag tror om det kan vara den, alltså det låter jävligt bekant. Jag tror fan, jag ska ta en vild chansning här nu. Men jag tar en vild chansning på 10 poäng och gissar på Psycho. Okej. Okay, Alfred Hitchcock-filmen. Okej. Okay. Så jag drar där igen. Fy fan. Ja, det är, ja. Ja, vi kör vidare. 8 poäng då. Vi träffar en till synes timid man som tillgodoser sekreterarens behov. Ja. Nej, ingen gissning. 6 poäng. Sekreteraren tvättar av skammen från stölden som åker rakt ner i avloppet. Ja, jag tror att Mr. Voy har rätt här, men vi fortsätter. Jag drar inte än. Nummer 4 här då. Uppstoppade djur, titthål, ilsken och avundsjuk mor är alla delar av filmen. Ja. Kan det vara Psycho 2? Eller där, vad heter med Mila Kunis eller vad är, ja. Heter hon med typ Psycho 45 eller något sånt där. Men som sagt då, Kent är inne på tvåan där, säger vi. Psycho 2, ja. Ja, precis. Yes, vi går vidare till 2 poäng då. Motellägare som mördat sin mor, sen bevarat hennes kropp och cosplayat som henne i 10 år. Ja. Vilken film kan det vara? Bäcksborgmörker. Ja, Bäcksborgmörker är rätt. Kent vinner, ja. 2 poäng. Yes. Fan vad nice. Ja, det är klart det är Psycho då. Var lite så här oklart när jag satt och skrev ner det här. Fan, ska jag skriva som inte är så dead giveaway faktiskt? Det, jag vet inte. Det är svårt med Psycho, det är så jävla, den har så jävla, alla säger man någonting från filmen så är det bara direkt Psycho. Ja, just det där med sekreteraren trodde jag inte att du skulle ta på det faktiskt, men det är mäkta imponerad, Jocke, mäkta imponerad. Jag har ju sett, det är ju faktiskt så jag sett den här serien Bates Motel handlar om Psycho, så jag kan som, det, så de går igenom allt det där som i detalj, det är alla som de där händer. Fy fan, okej, okay, men då spelas ju, vad heter det, den här sekreteraren som själv pengar, så spelas ju fan av Rihanna tror jag i serien. Jesus. Det är bra att hon får skådespelare jobb fortfarande liksom. Ja. Det är bra att se. Har gjort något annat förutom Battleship? Jo, hon var ju med i den här Oceans någonting. Ja, just det. Nya. Ja, Oceans 8. Var även med i den här stora science fiction filmen av Luc Besson som jag har tappat namnet på helt nu. Men. Va? Nåväl. Den här med, ja. En stor sci-fi, jag kommer inte ihåg vad den heter. Valerian. Nej, ja, Valerian, ja, precis. And the City of a Thousand Planets, eller vad fan den heter. Ja, fy fan. Ah, ja. Det var gissa filmen, gott folk. Så ett stort gratulationer till Mr. Avoya här, tycker jag. I sin är det första gången någon tar 10 poäng i det här? Jag måste ha gjort det tidigare. Jag måste. Det är klart Humble Bragging kommer fram här. Ja, liksom, precis. Måste ju ha gjort det. Ja, det måste jag ha gjort. Men god tvåa säkert. Jag gillar självförtroendet i alla fall, Kent. Det är bra, det är bra. Ja. Mr. Avoya, du hade sett på Miss Captain Marvel för ett tag sedan. Ja, nu har det nu blivit någon vecka sedan nu. Ett tag sedan. Men det är typ den senaste långfilmen. Jag har bara sett serier förutom mig. Men jag Captain Marvel är den sista Marvel cinematic film som jag hade betat av då. Efter Endgame så hade jag Captain Marvel currency. Och så nu kommer ju Spider-Man snart. Och det är ju de sista, eller vad man ska säga. Men det var Captain Marvel jag hade kvar. Och ja, Captain Marvel handlar ju om då den här, vad heter hon, Carol Danvers, någon kärring som får superkrafter. Alltså det jag förstår fortfarande inte om hon är en alien eller om hon är en människa. Jag förstår faktiskt inte, men hon är någon så här stridspilot, och hon är alien, men hon är även från, vad heter, jorden. Det är jävligt märkligt där, för hon är typ föds på jorden, men sen blir hon tagen till en annan planet och sen kommer hon tillbaka till jorden. Det är jävligt snurrigt. Men hon har i alla fall massa superkrafter som
Hon är typ Stålmannen i princip, fast i ja, Superwoman kanske. Mm. Och ja, hon ska då vet du, rädda jorden från någon alien-ras som jag inte heller kommer ihåg namnet på, för de var så oförglömliga. Eller förglömliga kanske man ska säga. Oförglömliga var de ju verkligen inte. Nej, men som ni kanske har sett den här filmen, jag såg den för någon vecka sedan, jag typ glömt bort den helt, och det är ju ganska beskrivande för hur mycket jag tyckte om den här filmen. Den är så typisk Marvel-film som man kan komma på ett, på ett dåligt sätt. Skurkar som man inte kommer ihåg. Huvudkaraktär som är helt sinnessjukt, anonymt, tråkig. Det enda som är underhållande i filmen är Samuel Jackson. Och det finns en katt också. Han har en katt som han, när han pratar med den här katten, om senare ett underhållande. Men förutom det så är det här en så medelmåttigt anonym film så att man bara blir trött av att prata om den. Jag gillade den inte alls. Och det är inte för att den är inte så superdålig 1 av 10, det är bara att den är så medelmåttig. Den är inte så dålig så att jag kommer ihåg den, och inte så pass bra att man kommer ihåg den. Den är så pass medelmåttig att jag helt har glömt bort den i princip, vad den handlar om. Så du skulle säga att det egentligen är film, andra ord. Ja, precis. Ja. Du skulle säga att det är så här urtypen av vad vi kommer att liksom kunna känna igen som en Marvel-film om sig typ 15 år, eller som vi redan har typ acknowledged att nu egentligen. Den är inte lika dålig som typ Thor The Dark World eller något sånt, men den är ändå, vad heter det, den är så pass medelmåttig så att den är nästan tråkigare men som medelmåttig film, för då kan man inte ens, vad heter det, prata om huselden eller skratta åt den. Mm. För det är på den nivån. Alltså det är en så här, ja, 5 av 4, 5 av 10. Den har så snygga specialeffekter och allt sånt där som man kan förvänta sig av. Och som sagt, Samuel Jackson är underhållande, drar upp betygen, men allt annat, alltså den är bara såna här stora jävla actionscener där det ska sprängas grejer och det ska skjutas laser med händerna och ska vara ute i rymden på rymdskepp, och det är anonyma så här alienraser som ingen vet vad de är. Det är ett tråkigt jävla skurk. Ett tråkigt twist mot slutet där den verkliga skurken är någon annan. Och så, ja, så jävla mellanmjölksfilm alltså. Alltså, jag är lite nyfiken där egentligen, Jocke, alltså, för det du beskriver nu är ju egentligen stort missnöje, men jag vill ju veta på något sätt, för alltså i Endgame så är ju Carol Danvers, eller Brie Larsons karaktär i alla fall, är ju väldigt OP och kommer in och räddar hela dagen i stort sett. Är det samma liksom brist på något sätt, att finns någon form av konflikt, att hon på något sätt får tampas med någonting och får upp en fight i slutändan, eller är det bara så här, dra igenom hela filmen att, och jag är bäst i stort sett? Nej, hon är ju, det är som sagt, hon är lite förstörd, så det blir som aldrig, blir ingen cool action scen eller någonting sånt där. Det är bara att det är typ som om Superman ska slåss mot någon som inte har kryptonit i handskarna. Mm. Liksom. Det blir som bara, nej, det blir aldrig något sånt där, bara, oh, vad kommer hända nu? Kommer hon att överleva? Kommer hon att dö? Nej. Men hur tidigt blir det etablerat då? För det är ju ändå lite alltså, viktigt i slutändan, om det är så att det går igenom hela filmen. Om det är så att det blir på något sätt att hon bygger upp styrkan till slutet. Det finns ingen form av så här, uppbyggnad, utan det är så här, konstant hajs. Ja, hon är lite grann. Hon är i början när hon är lite svagare, och sen kommer någon punkt i filmen när hon ser sina her true powers kommer fram typ, och så, sen blir hon övermäktig. Det är lite grann som, men det är som så förutsägbart och tråkigt som man, ja, det blir inte spännande eller någonting. Det är en fruktansvärt med, och ja, Brie Larson, hon är helt okej i huvudrollen, inget jag skriker med hes över. Som sagt, det är Samuel Jackson, den som lyfter den här filmen. Han är alltid guld, och han är jävligt rolig den här. Han har många såhär one-liners, men han är sjukt kul i den här filmen. Det är det som är det bäst. Men alla andra, alltså, allt annat är blaha. Vad heter han som spelar Watson i de här Robert Downey Jr. Sherlock Holmes, vad fan heter han, Jude Law, han är med också. Och är jävla anonym. Okej, okay. Det är det han är mest känd för dig. Ja, jag kommer knappt ihåg vad han heter, men han har ju sånt där ansikte som, han ser ju bara ut som, han sticker inte ut, tycker jag, Jude Law på något sätt. Även om han inte är någon, så att han är ingen så dålig skådespelare, men han sticker inte ut, så man kommer som inte ihåg han, tycker jag. Därför jag knappt kommer ihåg att han är med i den här filmen, även om han har ju en ganska stor roll i den också.
Alltså, för min del så känns det ändå Jude Law som någon som faktiskt sticker ut i de filmerna han är med i. Men då kanske det är mer en manus som har typ gömt honom i det här fallet då, eller för, vad har han för roll? Ja, det är ju, det här är ju definitivt, han har inte någon tak som, han är jävla tråkig. Han är sjukt anonym. Som sagt, han spelar, vad heter det, hennes captain typ eller något sådär. Hon är ju med i någon sådär typ, man kan säga någon sån SWAT team, fast det är typ outer space kan man säga, att de har någon sån super så lag med supertränade som agents och så. Jag tänker bara liksom se en SWAT cats nu egentligen, att det blir på något sätt där i slutändan. Ja. Ja, jag tänker alltså, han går väl bara runt och kisar i alla filmer, är inte det han gör. Jag kan inte påstå att förutom vet jag Sherlock Holmes, så kan jag inte nämna en enda film som jag sett han i förutom de just nu, alltså på rak arm. Helt ärligt. Alltså sammanfattningsvis, du hatar kvinnor. Det kan jag. Ja, precis. Det är men, därför den här filmen är så dålig. Ja, exakt. Men jag undrar ju, alltså den här kom ut före Avengers Endgame. Hade man fått ut någonting av att säga den här innan, eller skulle du säga svaret nej. Inget alls. Den ska ju på något sätt bygga upp hennes karaktär i det som är tanken, men när det utspelar sig så långt före Avengers Endgame så absolut inget. Jag känner, alltså, nu när jag sätter så här efterhand, så vad fan, det hade inte spelat någon roll alls. Det är helt onödigt. Alltså, karaktären i Endgame är ju jävligt så här vitt pappersaktig också för den delen. Byggs det upp någonting i den här filmen, eller? För det låter mer som att det bara är OP-karaktär. Ja, men det är som sagt, hon man får se lite så flashbacks, och hon vet det ju, för hon har ju som tappat minnet från sin tid på jorden, och sen kommer hon tillbaka till jorden och får lite tillbaka sina minnen, och hon ska försöka ta reda på vem hon är och allt det där klischéer svamlet som det alltid är. Så nej, det finns ingen typ av uppbyggnad eller någonting i den filmen, den är bara allmänt blä. Enkel cash grab innan Endgame, andra ord. Ja. Jag vet inte, enkla, men ja, den har ju varit jävligt, den är ju för fan, av de Marvel-filmer som dragit in mest pengar ligger väl den typ i toppen, den har dragit in sinnessjukt mycket. Jesus. Så den är ju jävligt populär uppenbarligen, men vi skämtade ju om det för ett tag sedan, jag tror vi pratade om det på det sättet då, men att det var den filmen som hade highest grossing movie starring a cat eller vad fan det var, som de hade gett pris till den i slutändan. Ja, just det. Fantastiskt. Ja. Ja. Det är inte, bra att gräva fram den mest obskyra statistiken på vad det ska skrivas om den, som att det är en succé, alltså. Starring a cat. Oh, Jesus. Vad fan. Jag är i alla fall inte speciellt förtjust i den här filmen. Det är en svag femma kanske, så här, kanske till och med en snabb sammanhang på en fyra, alltså. Vi har kära boys, vi ska ju snacka lite Godzilla. Så jag tänker vi gör kör en liten background check här. Ni har ju sett första filmen där med Bryan Cranston, hör jag. Jag har inte sett den faktiskt, så jag vill ju höra lite vad ni tycker om den i alla fall. Vänta du, så du har gått och sett den här nya utan att ha sett den alltså? Ja, faktiskt. Det är så jag kommer till min kompis som bjuder med mig och ser den här Glass. Han hade inte sett Split innan. Jag bara, vad fan? Vad fan är fel? Jag är så allergisk mot det. Jag skulle aldrig någonsin kunna se en film som är en uppföljare utan att ha sett den första. Även om nu den här kanske inte har så jättemycket med den att göra egentligen. Men nej, det, alltså överlag så känner jag... Du såg ju Endgame innan du såg Captain Marvel eller vad fan heter. Ja, precis. Ja, men det är ju verkligen så långt ifrån samma sak som man överhuvudtaget kan komma. Ärligt talat så tycker jag att i så fall, med tanke på hur du har beskrivit den, så är det ungefär exakt samma sak. Om jag liksom har den synopsisen som jag har läst på första filmen från 2014, är ungefär lika mycket att göra med den här filmen som Captain Marvel har att göra med Endgame i slutändan. Men om man ska ta det så skulle man ju säga Captain Marvel typ innan alla andra, eftersom den utspelar sig på typ så här 80-talet eller något sånt där. Ja. Ja, men vi vrider tillbaka fokuset där mot Godzilla, vi släpper den diskussionen. Men det är så jävla kul som Kalle säger här, att den här filmen är känd, den från 2014 är känd som Bryan Cranston-filmen. Ja. Eller vad säger du, Mr. Roy? Ja, det är ganska ironiskt. Han är med i fem minuter. Fan. Det är det som man var taggad när man såg så Bryan Cranston. Han var typ just efter Breaking Bad och så där, så bara fan, Bryan Cranston, hot shit så att säga. Det är typ som att säga, jag vill säga Avengers Endgame med Stan Lee. Oh wait. En cameo liksom.
Ja, det var fan, det är fan en av de största flabbarna någon, alltså, i modern historia när det gäller filmer alltså. Det enda jag kan komma, alltså, tänka mig som är nära där egentligen, för jag har ju bara hört det här genom osmosis i slutändan när folk har pratat om det, är ju när typ, det finns någon film där Steven Seagal är med i, och han typ dör efter typ första 10 minuter eller någonting, och resterande filmen bara fortsätter liksom. Han typ dör och hoppar av från det här flygplan, och sen utvecklas inte fallskärmen och liknande, och så bara dör han liksom. Så, det låter ändå som en ganska kul grepp, oväntad. Jo, men det är inte riktigt det man förväntar. Känner man av Steven Seagal som headlining liksom i slutändan, det är precis exakt samma sak här. Men det får mig lite att tänka på den här Deadpool, var det ettan eller tvåan var det väl? När det skulle handla om hans så här Avengers-liknande team. Ja, just det. Det, gjorde man ju, det var ju ganska roligt, grej. Det var ju fan kul. Det gillar jag ju. Då gjorde man ju någonting av det. Godzilla var ju som bara, okej, Bryan Cranston, tack och godnatt. Ja, Godzilla var ju bara falsk marknadsföring. Men, men om vi backar bandet ytterligare, Godzilla, alltså, har ni sett de originalfilmer eller med Toho-filmerna och hela den biten? Ja, alltså allra första Godzilla jag sett, och sen har jag sett typ några uppföljare. Jag har sett fram så här Godzilla versus Kong, King Kong har jag sett, och versus Ghidorah. Men jag har inte sett all, det finns ju typ 20 stycken av de gamla och sådär. Jag tror det är runt 30 faktiskt. Ja, det finns jävligt många, men jag har sett så här typ 4-5 stycken av dem, och de är ju faktiskt, alltså jag gillar dem, jag tycker de är sjukt underhållande, så här folk snubbar i så här gummidräkter som slåss mot varandra. Det är sjukt underhållande faktiskt. Första filmen är ju faktiskt riktigt, alltså, bra, för det är, eftersom den är typ 60 år gammal, och den är faktiskt riktigt välgjord, och, alltså, det var några år sedan jag såg den, men jag såg den, då var det första gången jag hade sett den i mitt liv, och jag tyckte den var, alltså, riktigt bra när jag såg den. Jag har ju sett några här och där. Jag tror inte att jag har sett originalfilmer från typ 50-talet. Jag har ju mer sett de här campy shit-filmerna. Det, alltså, tonen är väl så olika, alla de här. Det finns vissa som är liksom seriösa, och vissa är liksom bara så här for shits and gigs. Campy shit, roliga. En snubbig gummidräkt som liksom slåss med en annan snubbig gummidräkt, och så river de sönder så här modeller av storstäder liksom. Det är väl de filmerna jag har sett. Så jag tycker att det var ju underhåller de sett sådana, men ingen sån här die hard fan kan man säga, även om man gillar liksom tanken med Godzilla. Men jag gillar ju den med Mecha Godzilla. Nu finns det ju flera stycken, jag tror att det är 70-tals versionen, men det är ju en som ligger varmt om hjärtat i alla fall. Magisk slak. Men det är ju typ första Godzilla, möjligtvis andra som är så här, då är ju de som är lite så mörka, seriösa, men sen blir det ju bara alltså, det är typ så här, man så här, Freddy versus Jason stuk, att det ska bli så här komedi, att de ska bara slåss och det ska vara roligt typ. Det är det som skiljer från när, alltså, de filmer då representerar ju så här Godzilla typ kärnvapen, eller side effects av kärnvapenkrig och sådär. Ja, exakt. Den har ju som ett sånt budskap. Sen när vi i väst ska göra Godzilla filmer då är det inte riktigt lika. Nej. Vi har ju 98 filmer och så vidare, alltså. Det blir något helt annat. Då vill folk bara se de här filmerna där folk liksom, gigantiska destruction-filmer där man trampar sig under städer liksom. Det är fan roligt, den 98-filmen, då ser Godzilla ut som en T-Rex i princip, en lite större T-Rex. Det är så roligt, för det finns ju en Godzilla-film från 2004 som heter Final Wars eller något sådär. Och då vet du, jag tror att då gör de narr av den här 98-filmen genom att den riktiga Godzilla dödar Godzillan från 98. De är med i samma film. Och Toho typ bara gör narr av den genom att ha riktiga Godzilla döda den då. Men det är väl något sånt där, de avskydde den filmen, så de vägrade liksom släppa den. Eller det var ju någonting sådär, för att de var så förnärmade över att de var så. Alla är avskyvd den filmen typ. Men Toho speciellt. Och det är synd att inte Granström här, för både jag och Granström har ju, det är ju en guilty pleasure film för oss alltså. Roland Emmerich filmen alltså. Gillar du den, ärligt talat? Ja, men det är ju sån där som är så dålig så att den är bra alltså. Jag tycker fan den är underhållande alltså. Alltså jag kan ändå fatta vad du menar, men alltså jag kan inte med ett straight face säga att That's a Lot of Fish är en bra film liksom, eller underhållande för den delen heller. Det är bara för mycket campy shit alltså. Jag tycker det är så kul för att alltså, den kom ju ut så här något år efter Jurassic Park och skulle liksom bräcka Jurassic Park, och så är det ju liksom givetvis Roland Emmerich, så här Independence Day-ifierad version, och Godzilla ska vara, du vet, den här genialiska reklamfilmen som Gransson pratade om tidigare, när
det är några ungar som går på ett museum och ser på ett skelett av en Tyrannosaurus Rex. Och så helt plötsligt kommer Godzilla och liksom stampar sönder skelettet. Och liksom, Tyrannosaurus Rex är lika stor som hans häl ungefär. Alltså, ja, precis. Det är så, här, så det är mycket så här att han är maskforskare. Det är istället för arkeolog då, gissar jag, är det så här att de driver med Jurassic Park på något sätt. Ja. Vet, det är lite samma där. De kommer när han håller på med maskar i Tjernobyl eller vad fan det är. Och så kommer en helikopter med folk som ska hämta honom. Och i Jurassic Park håller de på och gräver i det upp dinosaurus skelett. Och så kommer en helikopter och ska hämta dem liksom. Så det är mycket sådana där grejer som jag tycker är kul också. Mm. Jag vet inte riktigt. Det känns som att en Godzilla-film borde ha koll på Godzilla liksom. Men det, vad fan vet jag liksom. Det är kanske bara jag som är lite så här, sätter mig på tvären här nu. Jag fattar ändå varför vissa människor får ut nöje av den filmen. Men jag är inte en av dem om man säger så. Men det är kanske en dålig Godzilla-film, men det är ändå en underhållande film tycker jag. Just på grund av att den är så jävla movieslak alltså. Jag tror ärligt, jag har aldrig sett den filmen i sin helhet faktiskt. Men jag ska vara helt ärlig. Ärligt talat alltså, side track här nu egentligen. Jag tror vi borde göra en klassisk recension på den och släppa den i sommar faktiskt. Ja, kanske. Alltså jag såg den, typ när den var ny då hatade den. Jag såg den inte på bio eller någonting, men när den var ganska ny då tyckte jag att den var så jävla usel just att man hade sett Jurassic Park. Men när jag såg med lite distans där så kunde jag ändå se liksom nöjet i den att, att den försöker inte ens liksom, och det blir kul på sitt sätt. Mm. Du har liksom halva Simpsons casten och ja, just det, film, jag tänker mig att Godzilla-marathon tänker jag med att vi ska köra genom ett helt år. En i månaden. Kan ju för sig vara en bra liksom, alltså segway in från eran Fredag den 13 franchise. Ja, ja, exakt. Ja, vi fan. Vissa av dem där går ju fan knappt att få tag i alltså. Jag köpte ju någon sån här liten box med alla Godzilla, men det var ju så här, som någon privatperson satt ihop typ och sålde på någon sån här sida, gjort så här, skrivit ut så här från typ Paint eller något sådär, vad heter omslag och typ så här brända skivor typ. Så köpte jag en box för att gå ut. Alltså det finns ju ingen vad heter det officiellt släppbox med alla filmer, finns inte. Så köpte jag någon sån här bootleg-version med alla filmer. Jag tror det finns en japansk eller asiatisk version i alla fall, men det finns en som kostar typ flera tusen. Jesus. Ja, just det. Ja, det är den här där Godzillas huvud där typ. Ja, just det. Ja. Ja, jag tror jag sett den också, men nu går den går ju typ inte att få tag i. Jag tror jag såg den. Ja, fy fan. Yes. Ja, det finns mycket att hämta Godzilla. Mm. Och den förra filmen som sagt med Bryan Cranston, jag gillade de delarna som Godzilla var med i, som var typ 5 minuter också. Det var jävligt, alltså det var jävligt mäktigt och såg jävligt bra gjort ut också faktiskt, specialeffektsmässigt såg Godzilla sjukt bra ut. Men det var ju bara det att de försökte klämma in de här krystade människodelarna som ja, blev jävligt dåliga när inte Bryan Cranston var med då. Mm. Och så skapade vi en värdelös motståndare åt Godzilla tycker jag, som var katastrof. Ja, just det. Det var någon sån här monster som man, ja, det var inte ens någon så här klassisk monster som man har tagit från någon annan film. Det var något nytt på ett liksom. Ja, det var ju värdelös. Ja, det var verkligen alltså motsvarigheten till så här Marvel-filmer med no face skurkar. Mm. Alltså typ den, alltså helt blank papper liksom. Det är därför den här nya ser, i alla fall tycker jag sett intressant ut. För den har de ju, vet du, ja, både i trailern var det både Mothra och King Ghidorah var väl med. Mm. Det är därför den har sett, det är ju så här alltså superklassiska Godzilla-monster. Mm. Så det är ju kung. Ja, vi kommer ju till den senare, men Bryan Cranston-filmen som ni kallar den. Så, ja, Bryan Cranston-filmen. Jag tycker om vissa delar av den, jag tycker att den är dålig överlag, jag tycker inte om den alls. Som du säger, jag tycker vissa Godzilla-bitar, när Godzilla är med själv liksom, så som filmat coolt där när de hoppar ut i flygplan som var i trailern och de där bitarna rent visuellt, men när det, och Bryan Cranston har den bästa karaktären och som sagt, han försvinner efter 5 minuter. Det är ju ingen spoiler för att det är bara så att folk... 5 minuter in i filmen. Om man tänker så här, nu ska jag se en Bryan Cranston-rulle, då ska man inte gå och se den filmen liksom. Så. Nej, verkligen inte. Och så får vi följa den minst intressanta karaktären genom hela filmen som är liksom värdelös skådespelare också, som totalt ointressant. Så jag tycker inte alls om den. Men det är synd att inte Granström är med, för han är ju verkligen super Godzilla-fan. Han älskar ju, han har ju sett alla de här gamla filmerna och Jag tror att han gillade den filmen också, men tyckte som oss att den mänskliga delen var ju den absolut sämsta delen av den filmen, och den utgör ju 98% av filmen liksom.
Ja, nej men alltså jag gillar ju som sagt, jag vill ju inte ha en seriös Godzilla-film. Jag vill ha den här The Movie Schlock-delen av monster. Alltså är det någon gång man vill se liksom destruction porn, så är det ju en Godzilla-film. Det är de som är en, det som är trist, så kommer jag aldrig få. Eller jag i och för sig, Shin Godzilla var väl en snubbig en gummidräkt. Nej, jag har inte sett den filmen. Jag är sjukt sen på att se den. Fast den filmen är ju mer fokuserad på liksom, alltså, katastrofdelen. Alltså att du, det är typ, vad ska man säga, att det är regeringen och där som kommer att försöka hantera den här krissituationen. Mer fokuserad på den än vad det är fokuserad på monstret. Fortfarande en bra film. Ja, men så är det med de äldre filmerna också i lag, kan man säga. Det är mycket såhär scientists i ett labb som ska ta reda på hur man besegrar Godzilla ungefär. Eller? Den filmen har ju blivit superhyllad, Shin Godzilla. Mm. De har ju sagt att det är den riktiga, alltså den moderna Godzilla-filmen. Mm. Den ser ju faktiskt sjukt bra ut. Bra idé. Jag ser det, men jag har inte lyckats få tag i den ännu. Så. Ja, jag har den på Blu-ray, men jag har inte sett den än. Som vanligt. Ja, jag har det faktiskt, men ja, den ser faktiskt riktigt bra ut. Så det är en bra idé på film att se till helgen kanske, man vet. Ja. Hur kommer det sig att du inte har sett Bryan Cranston Godzilla, Kalle? Ja, men det är ju på grund av just det där som ni har nämnt, att Bryan Cranston-filmen håller bara ett klipp på Bryan Cranston istället. Och jag har ju ändå så här lite fallenhet för Godzilla. Jag tycker ändå det är ett kul, intressant koncept och jag vet att det kan bli väldigt bra på film. Har inte sett så många av dem, är ju medvetna om karaktären och flera andra så här, sidomonster i slutändan, men återigen, det är väldigt svårt att få tag på dem och jag har lagt ner tid på annat, även om jag kan tycka att men fan, det är nog ballt med Godzilla liksom. Men just den här filmen har jag inte sett på grund av att det blev så mycket backlash från den. Och jag hade lite is i magen och sen så blev det helt enkelt inte av bara. Ja, just det. Det är svårt att med Godzilla, eftersom att det finns så jävla många filmer och så många olika variationer, så är det svårt att veta vad man ska börja med, vad jag ska hugga tag i. Om någon lyssnare som är Godzilla-expert får gärna höra av sig och tipsa på vart man ska börja. Och vart man kan få tag på dem också i så fall. Nej, men vi tänkte ju innan här, eftersom att jag och Grönsum är tyvärr bortrest, kommer vara borta en månad framöver här väl, så kommer inte höra honom här på ett tag. Han är inne i de asiatiska skogarna och boxas med sparkar på folk, så att säga. Ja, han är nog så här tränande uppe i någon berg med någon som Mr. Miyagi liknande typ. Jag tänker mig att han tränar med den här från Kill Bill, den här som hon tränar med. Den här tokiga snubben som alltid drar i sitt skägg sådär. My Pay, vad fan heter han? Ja, My Pay, ja. Ja, precis. Som läraren, det här, vad heter det, attacken som, vad heter det, som stannar hjärtat typ, bara ja. Slå på en viss antal punkter bara. Så jävla badass. Eller vad är det i Hot Rod där, någon som kan en attack som gör så att folk skiter på sig. Ja, just det, den, ja. Nej, jag tror mer att han letat upp Mr. Miyagi där i bergen. Ja, precis. Wax on, wax off och hela den här biten. Ja, exakt. Han är the chosen one. Ja, men det sista han gjorde innan han drog till det här templet uppe i bergen var ju att var på bio och såg den här filmen. De kallar den för, den heter lite olika. Där heter den Godzilla 2 bara. Men okay. Godzilla King of the Monsters, och jag har även sett Godzilla 2 King of the Monsters, så jag vet inte riktigt vad som... Jag tror det är utan tvåan och King of the Monsters som är officiella titeln, men jag kan ha fel. Ja, du har rätt. Jag ser det nu här. Godzilla 2 King of the Monsters verkar vara någon så här svensk eller europeisk. Ja, det är väl för att, så här sticka in att det här är en uppföljare till den. Men då borde det ju vara så här Godzilla 32 eller vad det är. Ja, eller så är det Godzilla the sequel to the Bryan Cranston movie. Ja. King of the Monsters. Bryan Cranston Zilla 2 eller så. Ja. Exakt. Är det nu kommer in på så här svenska titlar och skit igen eller vad då? Ja. Godzilla. Ja, vad blir Godzilla på svenska? Jag vet inte. Gudzilla. Ja, nej. Tappar den bollen, ja, känner jag. Nog med buskis skämt här. Ja.
Vi hoppar vidare. Vad är det som är speciellt för att du såg den på bio? Ja, vi såg den givetvis på IMAX i Stockholm, Solna. Mål och Scandinavia. Strålande, strålande. Är det första gången ni är på IMAX, grabbar, eller? Nej, jag har ju varit i London där på, det ska vara den liksom vassaste i Europa, då var den där, i alla fall. Jag såg Deadpool, det var ju något år sedan. Okej, ja. jag har varit på IMAX i, jag har varit två gånger, när jag var i USA tror jag varit på IMAX två gånger. Mm. Ja, minst en gång, jag är osäker på, jag var ju på så här drive-in bio, jag är osäker på om det var IMAX eller inte, men jag, det kan ha varit. Mm. Drive-in men, IMAX, det låter sjukt. Badass. Ja, men jag, i alla fall en gång har jag varit på IMAX, åtminstone. Men IMAX då, för den som inte vet det, om man kortfattar så är det ju super mycket bättre bild, framförallt större duk. Mm. Och om man tänker att duken är liksom mer som en OLED-skärm eller någonting. Börjar inte fastna med det tekniska där, men det är en helt, det är liksom en upphöjd version av att kolla på bio faktiskt. Ljudet är ju alltså imponerande också. Ja, jag tänkte säga, det är inte bara bildet, det är ljudet också som är mäktigt. Mm. Och det passar ju som handen i handsken till den här filmen, kan jag säga. Ja, gud ja. Det kan jag tänka mig. Ja, inte nog med det, dessutom VIP-section tror vi också. Så vi satt i så här skinnfoteljer med 4-5 meters benutrymme. Det var, ja, för fan. Tider. Och fy fan. Hade ni beställt käk och sånt också, eller? Nej, det hade vi inte. Ja, det här är en intressant grej. Det syns att inte Grön som här förklarar, men han är ju så purist. Alltså han köper inte en dricka, han köper inte ett popcorn, han köper ingenting för att han vill kunna njuta av filmen. Alltså, han vill ha no distractions. Vilket är ganska ironiskt, för han har ju förmåga att locka till sig galningar på... på biografer, de hamnar ju oftast nära honom. Vi minns ju alla den här gången när han störde sig på den som andades högt. Ja. Det är på den nivån som han är liksom. Alltså, det är nästan så att det är provocerande så här finsmakar. Ska sitta bara hemma och se på Ingmar Bergman. Ja, precis. Ja. Citizen Kane. Det är så som man nästan blir lite provocerad, helt ärligt. Ja. Ja, man berättade en historia, det var andra gången han såg den här filmen, och han såg den inte en andra gång för att han tyckte att den var 10 av 10, utan det var för att vi ville kika på IMAX och det var den som erbjöd, så att säga. Men det är synd att han inte är med själv som kan berätta den historien, för att på hans egna visning var det ju fantastisk snubbe som han hamnade med bredvid. Okej. Ni kan ju tänka er, han stör sig på någon som andas högt liksom. Mm. Om ni har det i åtanke, alltså. Och så säger jag att han handlade i en kille som jag ville spela in den här storyn och berätta det, men efter att jag hade hört det så spekulerar jag om att det kanske är en förståndshandikappad person, så därför blir han inte bra den. Men jag har inte samma moraliska hämningar, och jag var inte där, så det är bara rena spekulationer. Okej, okay. Ja, precis. Det är någon i smutsen lite grann. Han hamnade då bredvid en kille som luktar sophög och och som sitter och gör ljudeffekter till filmen när, som den monster rör sig, bara whoosh, whoosh, alltså så här. Och man kan ju tro att han liksom har smugit in en liksom kamera och spelat in en sån här reaction video till YouTube. Han sitter bara wow, wow, alltså du vet. Så hela filmen så vill jag liksom stripa honom. Ja. Och så jävla kul när han berättar, alltså jag kommer inte ihåg alla detaljer, men och så när filmen är slut spelas det musik, då börjar den här killen sitta och liksom, vad säger man, kondukterar musiken med fingrarna så här liksom, som att den här jävla orkesterledare. Ja, dirigent, ja precis. Men alltså, det berättar låter ju som att det är så, han satt bredvid en femåring typ. Ja, precis. Ja, jag behöver inte dra alla detaljer, men sjukt kul i alla fall att det var just han som hamnade bredvid den här snubben liksom, som hade alla storiesmoment man kan tänka sig, liksom pratade högt och reactions och luktade sophög liksom. Alltså i ett sånt fall så måste det vara ok att säga åt personen att vara tyst liksom. Alltså då skulle det, vet fan om man skulle tillåta det, alltså. Jag hade blivit så jävla irriterad. Ja, men det kan ju vara så att det är någon special needs person då, det kanske inte. Ja, alltså är det, om man ser att det är så, då kanske, men alltså ser man att det bara är en person som ser ut som en
fullvuxen man som inte har några problem, andra problem, då kan man ju bäst, då skulle jag bara fan, håll käften din jävla. Och luktar so- och luktar sopor. Ja, här, ta, ta deodorant. Ja, men det, det bästa är då, då kommer vi till Stockholm, och så har jag dragit den här historien. Att han har någon förmåga att locka till sig galningar på bio liksom. Och så har vi betalat liksom typ 250 spänn plus för biljetterna. Sätter oss där, och så när, när trailern börjar spela, då, då sitter, vi trodde att vi var de största bönderna där i Stockholm liksom, men då, då har vi Stockholms största Södermalmsbönder liksom. Då, då rullar trailern för Lejonkungen fram. Och så har vi hamnat bredvid en jokester som sitter just bredvid oss. Ja, de gjorde det jävligt bra som tränar djuren till att göra allt det där. Göte, göteborgare eller vad? Så jag, jag kollar på Gras och så här, och båda var ju så här, här handen i pannan liksom, vad fan har jag hamnat bredvid nu liksom. Och så, alltså det där är så här ordvits, göteborgs klass alltså. Ja, från Stockholm. Ja, det är magiskt. Jävligt. Och så när, när filmen börjar rulla, då hör jag den här snubben sitta och prata hockey typ. Ja, oh, Gabriel Landeström fick jag assist där i tredje. Men håll käften. Alltså, det måste ju vara en sån här person som hängde med grabbgänget som var tvungen att hänga med. Inte för att han ville se filmen, utan bara liksom. Så han sitter liksom, så han sitter liksom när det är monsterfighter bara, vilken fegis, han vänder bara om. Ja, vad fan. Så han, han fick ju två förstörda föreställningar då liksom. Alltså i sådana där fall måste, det måste ju på något sätt måste det vara okej att säga åt en, någon att hålla käften, när man en sån där, alltså man måste ju få dra en gräns någonstans. Ja, ja, men det gjorde vi också. Sen som tur är så är det mycket actionscener, så den här puckot överröstades ju av IMAX ljudsystemet, ja, just det. Stor del, tack och lov. Så. Men ni, vadå, ni sa åt honom att vara tyst, eller var det någon annan som sa åt honom, eller? Ja, jag vill inte avslöja våra identiteter på bion där, men vi markerar så att säga. Knöt näven i liksom fickan eller någonting, alla svenskt. Ja. Det var ju roundhouse kick av Granström liksom. Ja, precis, precis. Man måste ju se lite badass ut nu i podden liksom, när man har möjlighet. Ja, ja, men det var så kul, för vi hörde inte ett ljud annars i salongen, utan var bara just bakom våra öron så att säga, så det var ju fantastiskt. Jag tycker ändå att det är, så här, det är något speciellt med Granström när han stör sig på folk. Det är bara kul att det blir på riktigt nu för en gångs skull liksom, annat än att folk andas. Ja, den, alltså, jag ser, den är sjuk alltså. Alltså jag har ju varit på bio så jävla många, och jag har aldrig haft något så här jättestort problem med någon som har varit jättehögljudd alltså. Det är någon gång som någon kanske har skrattat lite högt, men jag har aldrig haft något sånt där problem att någon har stört mig så där mycket alltså. Men om jag bara haft tur, eller om jag är mindre känslig än vad Granström är, eller ja, vet inte vad skillnaden är. Det måste, måste vara aldrig kombination, för jag tycker ofta man handlar med folk som sitter och pratar under en film, sitter med mobilen och liksom lyser upp hela salongen liksom, så. Mobilerna kan jag tycka liksom, det, det är no go. Alltså, ska du hålla på och sitta och snacka lite om du är med polarna och det är om filmen i stort fall, så kan du försöka hålla det lite tyst i alla fall. Inte så att du bara står och skriker i salongen liksom, så att alla hör. Ja, precis. Men om vi tar lite om filmen då. Granström hade sett den här gången, han sa ju, han är ju största ljudnörden. Han har ju liksom ljudanläggningar som kostar mer än huset man bor i liksom. Alltså, och han sa att det här var ju den fetaste ljudmixen, eller vad man ska kalla det, som han hade hört på, ja, hur, årtionden liksom, för att och nej, det, den var ju sjukt jävla mäktigt alltså i bion också, speciellt med IMAX högtalare, vad man ska kalla det, så var det sjukt alltså. Det var ju riktigt så här så att det liksom darrade i kroppen, eller dunkade eller vad man ska kalla det, när det vissa alltså bara Godzilla-lätet där var ju så jävla mäktigt alltså. Nej, men det kan jag förstå liksom, att det, det liksom går in i ryggraden i stort sett där, för det, jag satt ju och kollade på senaste Star Wars-filmen på IMAX i Stockholm, Solna där. Bara det var ljudet helt okej, så om jag reagerar på att ljudet var jävligt högt och liksom genomskärande här i Norrköping, så måste man ju liksom ha typ knäckt själen av att sitta där i IMAX och lyssna på Godzilla skrika där liksom. Ja, ja, det är ju verkligen, det är ju som man vill ha det. Det är så jävla högt att man liksom, vad fan ska man kalla det, jämförbart med en konsert nästan, alltså på den nivån. Får tinnitus av att en ödla skriker liksom. Ja, kanske inte riktigt så. Det, okay. Det var krid, men
Det är lite av den känslan tycker jag. Skillnaden på ljudnivån. Alltså när det låter bra också, inte bara högt utan. Nej, precis. Bra. Så det tyckte jag väldigt bra. Det som är minuset var att vi var tvungna att se den i 3D då. Det var icke valbart. Nu var det i och för sig jävligt mycket bättre 3D, helt andra glasögon och sådär än vad jag sett tidigare. Mm. När jag såg IMAX förra gången var det bara 2D, så det här var ju någonting nytt. Och det är lite synd och det är svårt att säga. Det var ju sjukt mycket CGI i den filmen, så det är det. Alltså 3D syns det ju, kan man inte se lika tydligt om det är bra CGI eller inte, eftersom att det är skuggningarna mellan CGI och vad som faktiskt finns på riktigt som gör att man ser om det är bra eller dålig CGI. Mm. Det och kopiöst mycket regn och snö också försvårar att se att det är CGI också. Ja, exakt. Det här är ju en film, jag ska se den på så stor duk som möjligt, så bra ljud som möjligt, så jag skulle helt klart rekommendera en serien i IMAX som har möjligheten. Den här filmen är som gjord för det liksom, och det är liksom inte en film som man vill säga på mobilen, utan det är ju verkligen så, nice. För att få ut någonting av det. Jag tror att min upplevelse blev så förhöjd till så bra den kan bli ur den aspekten, alltså bortsett från idioterna bakom oss då. Men jo, men de kan man ju tyvärr inte göra någonting åt utan att få sig lagliga påföljder. Is there another creature that might stand a chance against him? My God, Zilla. Men handlingen, vad fan handlar den här filmen om då, Kalle? Ja. Gigantisk monster, så långt är vi med. Gigantiska monster. Vi har ju hon, läkaren, hon som är från Conjuring-filmerna, har ju då på något sätt ingått i en alltså forskningsgrupp där de söker och liksom försöker komma överfund med vad fan monster är för någonting. För de vet ju att det existerar nu i och med Godzilla-fighten tidigare. Och försöker på något sätt rädda liksom, men på något sätt se till att det finns en safeguard i slutändan. Kan jag bara nämna innan jag fortsätter, regissören är Michael Dougherty som bland annat har gjort Krampus och några sådana här skräckgrejer liksom. Jag har sett några intervjuer med honom kring den här filmen och han verkar ju faktiskt vara ett riktigt fan av serien. Jag tycker ändå att det märks i filmen också. Det finns många så här, vad ska man säga, easter eggs eller ja, just det. Kanske snarare fanservice-grejer kanske man ska kalla det. Ja, ja, det är kul ändå. Mm. Ja, vad säger du? Kan nämna också att under tiden som den där Godzilla-grejen pågår så är det någon så här familj som har personliga problem där det är mors och farsa, Kyle Chandler och Vera Farmiga, och så har vi en dotter och deras son dog efter den första Godzilla-attacken, ja. Och familjen har liksom splittrats och man hanterar sorgen på olika sätt kan man säga. Och så får vi faktiskt en throwback här till 98 Godzilla, för Kyle Chandler är den här maskforskaren, fast han forskar om liksom, vad fan är det, vargar eller flockbeteende eller något det hållet. Mm, precis. Det är magiskt. Och morsan här av Vera Farmiga hittar ju något sätt, har gjort en uppfinning så att man liksom kan kommunicera med monster. Det är väl det hon har jobbat på under när de har störit den här sonens grej, och då vill jag absolut inte att den maskinen ska hamna i fel händer så att säga. Nej, precis. Det är ju wink wink nudge nudge så att säga. Ja, exakt. Ja. Vad tyckte du om filmen då? Alltså överlag ljudet tyckte jag ändå var helt okej. Och det är ändå på något sätt det man är ute efter när det kommer till en Godzilla-film, att man vill höra skriket liksom. Finns inte det där så är det ingen Godzilla-film i min mening, och det finns definitivt där. Nu kan inte jag jämföra hur ni har hört ljudet på en IMAX biograf, i och med att det borde vara typ 100 gånger bättre än vad det jag hörde på, men det lilla jag hörde tyckte jag ändå var helt okej. Och det är förvånansvärt relativt tyst i biografen när jag såg på den. Så det är ett plus i kanten också.
Ja, men Granström sa ju, han hade ju sett den på vanlig bio eller så kallade det. Mm. Och han sa att det var sjukt, bland det fetaste ljudet han hade hört i modern tid ungefär. Mm, mm. Men som sagt, överlag bortsett från ljud och sånt så tycker jag ändå att den har potential. Jag tycker att monstren överlag är, alltså de har ju sitt specifika beteende, de som de fokuserar på i alla fall. Så det blir ändå jävligt intressant att säga, jag vet inte om det är spoilers att dra upp massa monster. Nu har vi snackat om King Ghidorah och sånt skit och innan också, eller? Ja, men jag tycker vi kan ta monster för att jag kollar innan vi kör igång här. Och i trailern så räknar man upp alla monster som är med, så det kan man inte se som en spoiler. Alltså om man marknadsfört filmen på det liksom. Nej, men också, hur som helst då, King Ghidorah är med liksom och har tre huvuden. Och alla tre huvuden har specifika personligheter, varav en är lite mer lekfull och en av de andra som är lite mer dominant liksom biter den i halsen och blir den att liksom skärpa sig i stort sett utan att säga någonting. Så det blir ändå liksom, alla monster har sin personlighet. Jag tycker ändå att de håller på den jävligt bra under filmen. Så det gör de jävligt bra. Däremot så är ju som sagt familjetvisten är ju lite så här. Det är en stor del av filmen, men det är ingenting som man bryr sig om i slutändan, av anledningar som vi kommer till sen också. Men sen så tycker jag att det visuella har sin, alltså den har sin glans till och från. Däremot så är det för jävla fucking mörkt. Alltså det är svårt att se monstren merparten av filmen, tycker jag. Och i och med att det är samma universum som Kong Skull Island, så hoppas jag verkligen att Kong-filmen mot Godzilla där blir bra mycket ljusare, för alltså jag vill se Godzilla i sitt fulla liksom esse egentligen. Jag vill se alla detaljer och jag vill se liksom Kong mot Godzilla i, inte solnedgång, men i alla fall i någorlunda bättre ljusförhållanden, om vi säger så. Jag vill inte ha mer regn och snöstorm och allt, men vad fan det är i den här filmen. Det är alldeles för jävla mycket mörkt för att dölja CGI, och jag tycker det är jävligt tråkigt i slutändan. Annars så, jag vet inte riktigt. Ken Watanabe tycker jag blir så här, jag vet inte om du reagerar på det, Kent, också i och för sig, men jag tycker att han blir så här på något sätt bara circle jerking kring Godzilla hela jävla fucking filmen. Och jag tycker det är lite väl on the nose faktiskt, för alltså han hade, ena stunden så är han bara helt för att vi måste på något sätt coexista med Godzilla, och sen så kan vi inte coexista med de andra, men Godzilla går bra för att Godzilla är bäst liksom, av någon fucking anledning. Och det blir det är så här, lite som Jurassic World 2 där den här ena karaktären liksom slåss för dinosauriernas rättigheter, typ. Ja, men det innebär att vi blir utrotade. Ja, men det spelar ingen roll, för de är också människor, typ. Nej, men så här, ja, alltså, det är något åt det hållet. Det makes no sense, men nej, ja, det gör det definitivt inte. Och på något sätt så blir det ju så här, ja, jag vet inte riktigt. Det finns ingenting med det mänskliga som får någon koppling eller någon form av pay-off i slutändan, tycker jag heller, för den delen. Jag tycker bara, men man kan ju bara nämna att det där är ett vanligt tema i de gamla filmerna, att alltså det finns människor som vill att Godzilla ska hjälpa till med vara deras ally liksom, och besegra ännu större fiender, och det följer ju den här filmen också, så att säga. Jo, men den, så det makes sense på det sättet, men som filmen lägger upp det så makes it no sense, om man fattar. Det är exakt det jag menar. Alltså, på ett sätt så blir det så här att Godzilla har på något sätt stöd av människorna i slutändan av någon fucking anledning, trots att han dels har dödat och förstört merparten av jorden, verkar det som, utifrån hur det ser ut i Boston där, i alla fall som de befinner sig. Men ja, jag vet inte riktigt. Det är bara allmän udda känsla liksom, att man går från att vara så här, totalt jävla fearmongering kring det här monstret och det faktum att det faktiskt finns monster, till att man på något sätt, ja men fan, Godzilla är ju bakom oss liksom, bara, vad får du att tro det? Vad får det allvarligt talat att tro det när det är massa monster som han slåss mot själv här? Vad tror du kommer hända när han är klar med alla de där andra? Ni kommer antagligen dö ni med. Alltså, det är så mycket leaps in logic, så jag kan inte låta det slida faktiskt i den här filmen, även om det finns en förklaring till det i den här filmen, och det är, man har ju kört på det att Gud och att liksom Godzilla dyrkades av, man får säga, grottmålningar av folk som levde med Godzilla ungefär, och
att det finns så här arkeologiska bevis för att, liksom, att det har funnits en slags coexistence. Och det är väl det som den här forskaren, han har ju liksom en hemlig bok som han aldrig riktigt får ta del av med hans research, som han kallar det. Så jag antar att det är någonting åt det hållet, men det är inte, ja, det är inte jättebra. Nej, jag tycker inte ens att det är så här, det är inte dels att det inte är show don't tell i slutändan, mer att de visar knappt någonting kring det heller. Och då får man bara ta saker och ting för givet i slutändan. Fighten överlag tycker jag är bra, men jag vet inte riktigt. Det är ju bättre än 98-versionen skulle jag säga. Men alltså, jag kan inte på något sätt ärligt talat säga att jag tyckte att det var en så här jättebra film. Jag tycker fighterna har potential och filmen har också potential. Men jag tycker dels så drar det visuella ner jävligt mycket, samt att ja, människodelen där blir lite så här hapast ihopslagen i slutändan. Man ser vart fokuset har gått, och det är just kring monstren och deras på något sätt naturliga instinkt i stort sett. Att man har ändå byggt upp karaktärerna kring monstren i alla fall. Det tycker jag var jävligt bra. Däremot så dras det ju ner över att side storyn med människorna, och det går ändå ihop med monstren och hur man ska kontrollera dem i slutändan ihop, vilket det drar ner det hela i slutändan för min del i alla fall. Ja, jag är inte lika negativ som du är faktiskt. Men Granström sa det ju bäst, tycker jag, att människodelen i den här filmen är ju fan i mig sämre än i den förra filmen. Okay. Och det ligger ju mycket i det, tycker jag. Det är katastrof. Alltså varje gång som den här vad heter hon? Netflix Stranger Things ungen är med, vill man ju bara ta Maisel i ögat liksom, för att det är så fruktansvärt dåligt. Alla scener som hon är med, det är horribelt alltså. Och familjen är den absolut svagaste delen av filmen. Och sen är det väldigt mycket karaktärer som är så här, som bara rabblar exposition. Alltså det är så jävla mycket exposition. Man förklarar vad som händer och varför det här händer. Och även om de driver med lite i filmen, någon berättar någonstans självklart för att alla tittare ska fatta vad som händer. Typ, thanks for that fifth grade history lesson. Alltså typ så här hånar de för att de rabblar exposition. Så det kan man ändå uppskatta på något sätt. Men det finns ju, det är många skådespelare som bara har uppgift att rabbla, och det finns ju otroligt många mänskliga skådespelare som var där med typ någon minut, så försvinner de och så säger de aldrig mer igen ungefär. Så. Ja, och får en kommentar i stort sett att ja, men, okej, han ser arg ut, och sen så slutar scenen i stort sett. Så ja, själva... Men, ja. Kör du. Ja, men det jag ska säga att grejen med den här filmen är att det är ingen välgjord film, men det är underhållningsvärdet som räddar den. Alltså det får man ändå ge den, att som säger, när monstren är involverade, gillar ändå de här alltså den här filmen är lite mer åt slakhållet, men jag hade velat ha ännu mer liksom. Den är ju som man ska ta blandar typ Independence Day, Transformers och någonting annat. Det åt det hållet är det här, men det låter jättenegativt, men Transformers på det sättet att du har de gigantiska monsterna som slåss, men det är absolut inte lika rörigt i Transformers. Alltså där hade man ju, det var ett problem att man kunde liksom inte se vem som gjorde vad, det hade fattat inte vad som hände, man såg bara en massa CGI-robotar på skärmen. Här har man ändå gett monsterna så här karaktär och personlighet och en backstory, och man fattar att liksom Godzilla och Ghidorah är rivaler och ja, men hela den här biten, så jag tycker man hänger med på ett helt annat sätt. Och de ser ju väldigt olika ut, som förstår ju när den kommer dit. Och men det är förvånansvärt lite just Godzilla i filmen. Det är ju mer fokus på de andra monstren, måste man säga. Det var lite förvånande över. Så om man går in med den här filmen och tror att nu är det liksom 90 minuter Godzilla av 2 timmar, så är det ju, då är man ju fel ute. Men gillar det på de positiva delen, så är det som sagt ljudet och soundtracket är fantastiskt. Alltså de har ju tagit alla original theme songs och gjort dem ännu bättre.
Så alla monster har ju så här klassiska låtar som spelas när de kommer i de gamla filmerna, och de har tagit de låtarna här, pumpat upp dem och gjort dem moderna, och det låter sjukt bra alltså. Alltså få höra Godzilla themesången. Soundtracket är riktigt fett, alltså det är han Bear McCready som har gjort låtarna, och gillar även att ja, att det finns en låt liksom han System of Down sångaren med också liksom, sjunger om Godzilla, det är också fantastiskt. Fan, det missar jag. Cool. Kung. De bitarna är bra, jag gillar vissa militärbitarna, Charles Dance delarna gillar jag ändå. Men det är väl bara för att jag tycker att han är så jävla kung från Game of Thrones, tror jag. Att man gillar skådespelaren kanske mer än alltså, vet vad det, i den här filmen. Vet du vad jag tycker är mest tragiska? Att Charles Dance blir förknippad med Game of Thrones, att man stryker åt sidan det faktum att han är briljant i The Last Action Hero. Ja, det är också en film som ska kudos. Fan. Ja, men han är ju kung, alltså han... Det är stjärna, men det är många som inte är särskilt bra. Jag gillar inte Silicon Valley-snubben. Jag gillar inte Bradley Whitfords karaktär. Han drar ju bara massa så här usla one-liners. Det är från trailern också så här: oh my god, och så säger han Silla. Alltså, det är på den nivån. Jesus Christ. Ja. Och sen gillar jag inte, det finns en sån här Greta Thunberg-karaktär som liksom ska rädda jordens miljö genom att släppa loss alla monster. Rädda det till varje pris. Liksom. Och den delen tyckte jag inte alls om. Det makes no sense. Alltså, den karaktären ska vara en sån här... verkar som en klok, och man ska liksom relatera till den, märker man att filmen nu byggs upp till, men man tänker bara att ah, okej, den här personen är bara helt sjuk i huvudet liksom. Alltså, det finns inget som det är liksom Thanos korsat med Greta Thunberg, kan man säga. Är det en rättvis beskrivning? det var den märkligaste blandningen jag tror jag har hört talas om. Ja, när du säger filmen så förstår du vad jag menar. Ja. Greta Thunberg och Thanos. Ja, snart får vi se henne liksom prata med påven också, I guess, efter den här filmen. Ja. Ja, men jag tycker, jag hade, som sagt, jag hade velat säga mer slack, mer åt 98 Godzilla-hållet, alltså That's a lot of fish och hela den här grejen. Men jag gillar ändå att vi får de här, som i de gamla filmer, att det är en massa scientists som står vid en dator liksom och försöker följa Godzilla, och nu händer det här och sådana där. Så det är mycket så här fanservice som har varit i de gamla filmerna, och jag tycker att designen på monstren tycker jag är fantastiskt bra faktiskt. Det är svårt att avgöra hur bra CGI är, men nu är IMAX 3D inte som vanlig 3D, så jag tyckte ändå att man såg bra, för att med 3D brukar ju filmer bli ännu mörkare. Och du säger att man inte ens ser monster, det låter ju väldigt märkligt. Alltså det var ju mörkt och sådär, och jag förstår inte det här varför det alltid ska vara regn. Nej, exakt. Alltså hur kan det, hur kan det... Jag tror att varje fight scene i den här, då är det regn eller storm som du sa. Ja, speciellt på Nordpolen där, när de träffar Ghidorah liksom, så blir det såhär bara snöstorm liksom från ingenstans igen. Ja. Bara för att det conveniently liksom döljer potentiell CGI, om inte mörkret gjorde det tillräckligt liksom. Ja, det är det jag tänkte, är det inte bara, tror du inte det är för att de ska dölja så att det ser bättre ut än vad det är? Det är klart det är. Men jag förstår inte hur regn kan, för att om du skulle CGI-a regn och sånt där, det måste kräva otroligt mycket, alltså vad det är regndroppe och sånt där. Jag förstår som inte, det jag inte fattar med det där. Vad satt du och animerade på den här helgen då? Ja. Jag satt och animerade en regndroppe i nummer 75. Ja, fan vad nice. Jag har gjort 10 000 regndroppar till. Ja. Ja, men någonting jag störde mig på i scenerna, med fight-scenen, det var att man får liksom aldrig se alltså typ vidvinkelsperspektiv eller någonting, och bara fighten, utan det är alltid liksom ett flygplan i vägen, eller då filmat från en cockpit, eller filmat från någon människa i förgrunden. Alltså det är väldigt mycket så här som är i vägen, man bara bort med den här skiten, jag vill se monsterna. Men ja, det står det mig, men jag tycker överlag ändå tycker jag att ändå underhållningsvärdet räddar den. Det är ju en riktig sån här
klassisk Roland Emmerich-aktig film, och det diggar jag och Granström till exempel. Så stort minus för de här mänskliga bitarna, men monsterbitarna måste faktiskt säga att de funkar riktigt, riktigt bra. Mm. Ja, jag är med på monsterbitarna. Däremot så är det just den visuella delen jag stöd med mig, speciellt i och med att Skull Island, Kong gjorde dem jävligt bra liksom, rent visuellt. Och det var just som Klara Dan, och man kunde ändå liksom tro på att det var en stor jätteapa som hade ihjäl massa skelettmonster och skit, och vad fan det var. Det var ändå en underhållande film för min del. Och jag tycker det är så tråkigt när man ser potentialen och de inte tar vara på det rent visuellt. För det hade man kunnat sett allting glasklart, så tror jag det hade gjort en helt annan, ett helt annat intryck på mig i slutändan. Men ja, jag vet inte. Det finns potential där i alla fall, det, och det är jag glad över. Godzilla vs. Kong kom ju dessutom ut, det är ju mindre än ett år innan denna premiär, i mars tror jag att det var, nästa år. Som sagt, den filmen är ju filmad och klar, de håller på att fixa den, så det ska bli intressant med Alexander Skarsgård bland annat. Kommer han springa omkring som Tarzan då, eller vad fan är tanken där liksom? Ja. Men hur skulle du ranka den jämfört med Kong då? Du hade inte sett 2014 Godzilla. Skull Island, vad är den bättre eller sämre än den här? Alltså, den är ju helt klart sämre än Kong Skull Island, men det är ju enbart på grund av att det visuella stör jag mig på lite, samt att familjedelarna och delar av den mänskliga skådespelarkasten är lite halvdan. För överlag tycker jag Kong Skull Island är en rakt genom underhållande film. Den här har, även om det är väldigt intressant under de ser fighterna, så är det så här, det störs lite gentemot att man får följa människor man inte bryr sig om, eller på något sätt man stör sig på i slutändan, om du förstår vad jag menar. Kontra att okej, här har vi en kast med helt sjuka huvudmänniskor, och de är ute för att hitta en stor apa i ett förlorat liksom fantasiland i stort sett. Och det liksom, det bara badass och crazy ass shit överallt hela tiden, och det är en mer underhållande film i min mening faktiskt. Det är mer tacksam film att göra också, att man inte behöver liksom visa monster direkt, och nej, man kan liksom bygga upp det lite till en sån här militäraktig film också. Men ja, absolut, absolut. Men det är ju, alltså det skulle ju lika gärna kunna göra det här också, bara att du behöver nog fokusera på den andra delen också för att kunna drain folk och ha en på något sätt koncis alltså nivå på filmen i slutändan. För alltså fighterna har potential som sagt, men det störs och blir så här, det blir en sån jävla hopp i, vad ska man säga, nivåskillnad kring underhållningsfaktorn i filmen, när du går från någon som sitter och håller på och i stort sett basically suger av Godzilla och drar massa one-liner skämt liksom, till att Godzilla sliter av en av alltså King Ghidorahs huvud i stort sett. Det är badass, men det blir så här, okej, vad är det för film jag kollar på egentligen i slutändan? Ja. Ja, men jag håller den här mycket högre än Bryan Cranston-rullen. Jo, men det jag förstår jag. Jag tycker inte om den alls. Och jag skulle säga att den här är ändå i nivå med Skull Island, om man räknar in underhållningsvärdet. Alltså på olika sätt då, men den var ju mer välgjord och så vidare. Mm. Men jag tycker ändå, om man ska säga underhållningsvärdet, så ska jag sätta dem på samma nivå. Jag skulle inte ens vilja se om 2014-versionen, men den här skulle jag kunna tänka mig att se igen liksom. Så kanske lite förblindad av det här IMAX-biten, men jag tyckte fan det var underhållning alltså. Och jag tycker Granström satt i betyg efter det här, han är kanske lite mer optimistisk än vad jag är, men han sa ju att människobiten är kanske 5-6 av 10 och monsterbiten är 10 av 10, eller underhållningsvärdet är 10 av 10. Okej. Så någonstans där mitt emellan. Och jag tror om jag skulle sätta betyg på det här, skulle jag ändå landa runt 7 ändå. Mm. Och hade jag dragit bort underhållningsvärdet hade det kanske varit 5. Så på sin höjd. Mm. Men jag tycker ändå att den är så pass sevärd liksom. Och det är som sagt, man ska absolut se den på bio, man ska absolut inte se den hemma på mobilen eller datorn eller någonting, så är det inte i närheten samma.
samma grej. Det är ju ett stort spektakel, det är vad det är. Men jag gillar ju de här fanservice-bitarna ändå, med musiken och monstren och relationerna, att Godzilla ändå representerar något så här slags miljöförstöringsgrej, att om vi inte tar hand om planeten så kommer vi gå under, alltså istället för nuclear grejen då från originalfilmen. Så lite sådana grejer, så det kan jag ändå uppskatta. Det finns så små hyllningar, och man har ju med grejer som, om man inte har sett de gamla filmerna, så har man ingen aning vad fan det här är, något vapen och så vidare som är med i andra Godzilla-filmer, som om man bara ser det för filmen så här, så fattar man inte vad fan vad var poängen med det där då. Men om man har sett de gamla Godzilla-filmerna så kanske man fattar att okej, det är man bygger upp för någonting i förmodligen nästa film så att säga, och lite sådana där grejer. Så det är lite kul också, även om det gör det till en mindre sammanhängande film. Hur taggad är du på att se Godzilla vs. Kong, eller vad den kommer heta? Alltså, även om jag har liksom Skull Island på ena sidan och den här filmen på andra sidan, så ja, jag ändå börjar bli smått optimistisk. Jag ser att det finns potential, men jag vill att dels så fixar de med ljuset och lägger mer fokus på monstrena och deras på något sätt, exakt som de gjorde i den här filmen och Skull Island, gällande just monstren, att man får se deras instinkter och sånt ta vid egentligen, deras personlighet att komma fram på det visuella spektrumet i alla fall. Sen så är det ju en fördel om man blandar in en intressant side story också, så man kan försöka alltså blanda upp monsterfighterna med, så att det inte bara blir så här fightporr liksom i slutändan. Men är det inte det vi vill ha? Alltså mardrömmen är ju liksom att Godzilla vs. Kong är liksom det som är Batman vs. Superman, och fightar sig 5 minuter och sen teamar de upp för att slåss mot en värre motståndare. Det är liksom mardrömmen, eller? Ja, det är det, absolut. Det lär väl förmodligen bli den filmen. Jo, men det alltså, har ju blivit en done to death i slutändan också. Alltså om vi ska vara på den nivån, så kan jag ändå tänka mig att det blir en så här film på så här en timme, alltså en 80 minuter långt kanske, att du har en konstant fight, bara att de blir på något sätt konstant tröttare och på i slutändan så är de på, typ på knäna bägge två och typ bara trader blows och allt möjligt skit, och det slutar med att någon bryter nacken på den andra eller liknande. Jag kan ändå köpa det, men då ska det ändå vara bra koreografi i 8 minuter, och det, jag tror det kan bli jävligt svårt faktiskt. Man undrar hur fan Kong ska kunna stå upp mot Godzilla, alltså för att storleksmässigt, alltså förvisso så jag lät forska lite här, och då är det tydligen så att de säger i Kong Skull Island att Kong är liksom en teenager och inte vuxit klart, men alltså han måste ju växa flera 100 meter för att kunna matcha Godzilla. Och han måste stå emot massa atomic breaths och allt möjligt sånt skit. Det är så brute force mot alltså kärnvapen i stort sett, så jag vet inte riktigt. Fan, när jag tänker efter, det är lite Batman vs Superman ändå, alltså yep. Kong är Batman, han är lite mer hjärna och sådär, har inte med superkrafterna och bästa detektiv förmodligen. Godzilla är lite mer den här bumbling, han bara köttar liksom. Det känns som att, ja, jag vet inte riktigt om jag kan göra den likheten egentligen, med tanke på att Kong är en stor apa liksom, bara som slåss och knäcker nacken på folk. Jag tänker att Kong är liksom Schwarzenegger i Predator, och han gillar en massa så här fällor och bara, hey Bennett, let off some steam liksom, och drar massa one-liners bara. Jag tänker mig att det är, vet du, som ensam hemma, Danny DeVito är, vet du, Godzilla, och ungen är, vet du, Kong. Ja, nice. Ja. Nej, Danny DeVito, Joe Pesci med det, inte Danny DeVito. Never mind. Same shit. Jag menar, alla, bara sticker bandits på den liksom cameo där, kör jag nöjd. Ja, det hade varit magiskt. Ja. Nej, men jag är fan taggad på att se den filmen, alltså. Det känns som att nu har vi fått 2 stycken helt OK för vad det är. Alltså, det går ju som inte att
man kan inte göra som samma bedömning av vanliga filmer, typ så här kostymdrama versus Godzilla-film. Alltså det är helt andra parametrar. Det är som när vi har pratat om fredagen 13 filmer och sånt där. Alltså det är som en egen genre. Alltså Godzilla-film är något helt annat än en Marvel-film eller någonting sånt. Alltså just för att det har aldrig varit, alltså visst finns det någon som kan hävda att liksom 50-talsfilmer har varit mästerverk, men det har ju ändå varit ganska mycket så här movieslack och hela den här biten. Snubbar i rubber suits, och drömmen hade ju varit Kong vs Godzilla i rubber suits. Kommer inte få, men det hade ju varit min våta dröm. Ja, kolla bara på den gamla Kong vs Godzilla så får du det. Ja. Ja, men det är den man vill ha, fan. Jag har ju sett den faktiskt, den är ju faktiskt, den var jävligt länge sedan, men jag minns den som jävligt underhållande och jävligt, ja, movie schlock då, såklart. Kommer du se den här, visst då, eller? Ja, den här, jag vet inte om jag kommer gå se den på bio, men jag har ju ändå, alltså, jag har ju ändå projektor och hemma, bio hemma, så jag får väl hyfsad upplevelse här, om den inte är IMAX då, men hyfsat i alla fall se den på hemma bion, så där kommer jag nog se den, i alla fall på Blu-ray då, men jag vet inte om jag kommer gå se den på bio nödvändigtvis, jag har inte varit supersugen på den, faktiskt. Eftersom den förra Godzilla, ja, jag tyckte väl den var bättre än vad du tyckte, men jag är fortfarande inte superförtjust i den. Jajamän, så gott folk. Då har ni då lyssnat på ännu ett avsnitt av Creative Melta Podcast. Ni hittar oss på sociala medier. Allt ni behöver göra för att hitta oss är att söka på Creative Melta Podcast. Vi har ju vår egen hemsida också, och den heter ju creativemeltanpod.wordpress.com. Kommer upp lite checka recensioner och annat främt material där. Och ja, vi hörs ju och syns nästa vecka. Har vi några avslutande ord här, boys? Men det är väl sån där peace out då. Och up the irons. Ja, och jag låter Godzilla avsluta här för mig, så... That's it, man. Game over, man. Game over.